Hej allihopa, välkomna till Lunchklubben den 10 maj. Ja, vi hade mycket att välja på idag, men som vanligt höll jag på att säga. Men vi tänkte vi skulle som huvudämne i alla fall prata om vad Wallenberg har gått ut med. Jakob, som är nuvarande högsta hönset i den maktsfären. Och han kräver, säger han, att Sverige går med i eurosamarbetet. Och det var på Investors årsstämma tidigare i veckan då. Han menar att den svenska kronan är nere för räkning och att det finns lite som tyder på dess resning. Och då förordar han därför då ett medlemskap i eurosamarbetet. Men det vet vi ju att majoriteten av svenska folket gillar inte detta, va? Svenska folket är emot. Med ganska stor majoritet för närvarande i alla fall, motståndare till euron. Vad säger vi, Öysten? Ja, alltså det här är ett typiskt ord från en globalist som egentligen delvis styr våran riksdag och regering, som ligger bakom väldigt mycket, va? Som har fingrarna i de här icke-etiska syltburkarna, om man kan kalla dem för det, va? Det är vapenindustri, det handlar om att tjäna pengar och det handlar också om makt för de här människorna. De är psykopater och de älskar makt över andra när de har så mycket pengar så de kan köpa ett land i princip. Och det här är då ganska typiskt då att han, jag tyckte det är intressant ämne att ta upp, för vi ska se om inte han lyckas nu snacka omkull även i den här frågan. Han har redan lyckats då, eller de i den här sfären, att tömma svenska skattebetalare på pengar genom att ha ett icke-tak för allt stöd som de kallar det för till Ukraina. Det är massmord med andra ord på Ukraina det handlar om, för att tjäna pengar och på deras egna vapenindustri bland annat. Och nu så vill han alltså gå med i, och vad är syftet kan man ju fråga sig. Vad är hans bakomliggande egentliga syfte? Ja, det vet man ju inte såklart exakt, men makten kommer ju bort då från Riksbanken har jag förstått till Europeiska centralbanken istället, vad gäller då exempelvis sätta räntor och liknande, va? Han är tydligen besviken då på att Riksbanken inte har skött det här bättre under de här åren då, sista åren då, kan man säga, eller decennierna kanske till och med. Som att försvara då, alltså att se till att kronan inte försvagas på den. Jag kan inte det där riktigt, kan ju du bättre än jag kan. Men det finns alltid en bakomliggande agenda här, va? Och så enkelt är det ju inte, bara att han är besviken. Han styr nog Riksbanken också, tror jag. Så att det kan ju vara ett spel för gallerierna, kan vara en false flag. Kan vara ett sätt att få komma med i, se till att kronan blir svag så vi kan komma in i ha ett argument de har då för att komma med i eurosamarbetet. Det är mitt take på det så länge i alla fall. Ja, jag ställer mig ganska frågande. Jag är ju något sånär bevandrad i ekonomiska frågor, inte alls någon expert. Men man tittar på Sverige och så kan man jämföra lite med Schweiz, som båda är ganska små länder med egen valuta. Och de är båda exporterande. Sverige är ett exportland och Wallenberg har väldigt mycket och sina inkomster på export via Ericsson, via Saab, via alla de här bolagen, ABB och så vidare. Så det förefaller mig märkligt av ekonomiska skäl. Så tjänar egentligen Investor och Wallenberg på en svag krona. För det gör deras varor relativt sett billigare utomlands. Så jag är lite tveksam, men man tittar på schweiziska francen, det är en av världens stabilaste valutor, men kronan är inte det. Och då måste man ju faktiskt leta efter orsak till detta. Och jag är övertygad om att det är Riksbanken i Sveriges inkompetens. Och att jag tror att en av motiven är att just det du var inne på, Öystein, han tycker inte om hur det här har skötts nationellt i Sverige med valutapolitik, penningpolitik etc. Sen det andra du var inne på, makt, va? Ja, Europeiska centralbanken får ju då makten istället över både ränteverktygen och penningpolitiken centralt. Och då kanske Wallenberg tycker att då är det lättare, då är det bara ett ställe jag ska
påverka och styra och ställa. Ska jag komma ihåg att han är ordförande i Svenskt Näringsliv. Mm. Han sitter i styrkommittén för Bilderberggruppen. Mm. En äkta oligark globalist är ju då Investor och den sfären. Jag vet inte om... Så är det, va? Och det innebär inte att man vet alla detaljer och så vidare. Men det är klart att det här ligger en hund begraven i det här. Och det är en ful fisk det här, kan man säga, va? Och då har man ju all anledning att tänka så här att... ja, vänta nu. Det låter ju kanske då å ena sidan... För en del då, lite trovärdigt det han säger då, att man inte skötte bra det här Riksbanken och så vidare. Men kan lika bra vara så att han har själv regisserat hur de ska sköta det här för att komma med i EU. För att det är en annat, eller EU-samarbetet, förlåt, eurosamarbetet. Det finns en annan då bakomliggande agenda, och det är New World Order egentligen, som jag tror, va, eftersom, som du säger, va, han har djupa kopplingar in, rakt in, han är given då. I Bilderberggruppens möten exempelvis, va? Han går ju på alla World Economic Forums det här, vad kallar man det för, mutmötena som de har då i Davos en gång om året. Där är han också alltid med, va? Så att han smyger omkring, va, i vassen där, simmar omkring som gäddan i vassen, som en ful fisk helt enkelt, va? Och då ska man akta sig för sådana människor. De har helt andra syften, tror jag i alla fall, för sig, eller en svenska folkets väl och ve, om man säger så. Nej, det finns inte på kartan, utan nej, det är ju... nej, och därför så det är klart, de säger ju inte den riktiga agendan, det vill de inte avslöja, utan nej. Därför utgår jag från, ungefär som mainstream media, va, utgår från att allt är lögn tills motsatsen är bevisat. Annars är det lögn, mm. Om man kan bevisa motsatsen. Ja, det är ungefär så med Wallenbergs familjen, va. Riktiga skurkare, tycker jag. Mm. Ja, jag vet inte om vi kan lämna den frågan kanske. Ja, det kan vi i och för sig göra, men ja. det är intressant att notera bara att han uttalar sig. De brukar ju inte uttala sig så nej. Ofta. Ja, det är nej, precis. Det verkar utan att synas, ja. Principen. Nej, vi kan väl konstatera också att det är ju inom knappt månad så har vi val till det europeiska parlamentet. Mm. Och där har ju Sverige väldigt, väldigt litet inflytande som bekant. För närvarande så sitter svenska representanter totalt med 21 mandat. Och utav totalt 700, så vi har liksom inte ens någon procent där i inflytande. Ändå så är det väl intressant att det är det enda verktyg vi har som medborgare, det är att rösta. Och jag tänkte vi skulle prata om det bara lite kort. Två partier enligt senaste undersökningarna, opinionerna, ligger under. Det är en 4% spärr där också, precis som i vårat riksdagsval. Och det är nämligen då Liberalerna och Kristdemokraterna. Mm. Kommentar från dig på det? Nej, jag är inte förvånad, speciellt Liberalerna. De vurmar ju för allt det här som är överstatligt och ja, de sjuka idéerna, va, det ligger liksom i namnet och Liberalerna, va, men det tar sig märkliga uttryck ibland, kan jag tycka, va. Och HD, det är ju klantigt skött, va. Jag tror liksom att de får på nöten, för folk vill inte ha det här överstatliga i Sverige, va. Och de partier som vurmar för det, de kommer att få stryk här. Och speciellt om de ändå från början då ligger på gränsen, den här 4%-gränsen. Även Centerpartiet, de får ju den här mätningen då som är gjord då utav två institut då, 4,2%, så det är väldigt nära 4%-gränsen då, medan övriga partier får 3,1%, va. Och jag personligen har redan röstat, jag har utlandsröstat och skickat det. Mm. Och jag har inga hemlighet med det, va? Man har rätt att hålla sig för sig själv, men jag röstar på Svexit. Jag skrev bara på en lapp, Svexit. Jag vill ha bort, det viktigaste för oss, va, det är att komma ur EU så snabbt som möjligt. Och även då på sikt, även FN, va, och därmed WHO, va, och så vidare och så vidare. Man måste börja någonstans, här är det val, de har chansen. Jag är svensk medborgare, fast jag bor i Danmark, jag har rätt att rösta på det här. Så att jag hoppas fler då, som inte gillar EU och den...
den stil de har, va, med att man gör slag i saken också och gör det man kan göra, nämligen rösta bort de som tycker att EU är bra. Det är inget annat att göra. Vi Och ska släpp visa en skylt på vilka som tycker EU är bra. Sådär. Ja. Liberalerna, KD och alla. Det här är alla våra 8 nuvarande riksdagspartier. Jag skulle vilja utfärda ett förbud mot att rösta på dem. Någon Ja, av dem. egentligen va. Så, Du så, har så. partiet MOD. Du har Medborgerlig Samling. Du kan skriva Swexit på en blank lapp och då går rösterna till Uppströms parti. Du kan rösta på Alternativ för Alternativ för Sverige. Sverige, ja, Ja. precis. Och det finns säkert andra som är motståndare bland småpartierna. Men det är det viktiga. Vi måste få bort den här rättsrötan. Jag menar, bara en sån sak som uttal partiet Moderaterna. Deras toppnamn, Thomas Tobé, han tycker det är förfärligt med ett initiativ till fredsförhandlingar i kriget i Ukraina. Ja. Fred är fruktansvärt. Han blev totalt skogstokig när en vänsterpartistisk kvinna föreslog att man ska förhandla istället för att skicka mer vapen. Alltså, vad är det för parti? Va? Ja, vad är det för person också, men även parti, va? Han ligger ändå uppe, ganska högt upp i partiet, den här Ja, Tobé han är också. toppnamn på deras EU-lista. Ja, och jag menar att uttala sig på det sättet, va, det får liksom mitt nackhår, va, och resa på sig lite grann, va. Som han använde ett annat uttryck en gång i tiden, Gunde Svan, va. Men det var ju ett annat syfte också. Men, nej, men så är det ju, va. Man får ju kalla kårar när man Ja, hör sånt verkligen. där, va. Är det verkligen sant? Och han säger till Vänsterpartiet, är det sant det jag hör? Men vänta nu, reportern tror jag också. Var det ett misstag liksom? Eller vadå misstag att man pratar om fred? Hur lågt kan man sjunka, säger jag då bara. Va? Det är inte klokt, Det ta mig fan. andra intressanta här, enligt de här undersökningarna då, Miljöpartiet har nästan 10%, 9,8. Det är också en sak. Jag menar, ett parti som vill förstöra all framgång, all ekonomi, all industri, de vill förstöra, gå tillbaka, skjuta oss tillbaka till stenåldern, är deras paroll. Och har så mycket sympatisörer. Ja, det är jättemärkligt, va. Det är det verkligen, va. Och det säger en del om att hur effektiv hjärntvätten har varit av folket i decennier i Ja. Sverige. Så att det är ju det som ligger bakom, va. Och de har liksom lyckats med det här med att man kan inte rösta bort dem bara för att de inte tycker rätt i den här frågan, utan de är ju bra på mycket annat. Nej, det är inte så. Och den här kritiska, alltså tänkandet, det är det man har tagit ur folk från man börjar liksom i dagis i princip, va, och hela vägen upp i skolan, va. Du får inte liksom sticka ut, va, och ha en annan uppfattning än vad det som fröken säger. Så att, och då hon är kommunist, det vet vi, va, eller Ja. miljöpartist, och det är samma sak. Så att, jag menar, det är förfärligt, Ni men vet så ser väl det ut. också att EU har en alldeles egen censurmyndighet med stor budget. Ja, Jag har just det. glömt namnet på den, men det är någon Ja, jag kommer inte ihåg förkortning. heller. Ja, men Ja, nej, det. de som sitter och bevakar sådana som så att säga inte tänker som narrativet är styrt. Så ja, EU tycker jag man kan kasta på sophögen så fort som möjligt för Ja, svensk så del. fort som möjligt, va. Det här är liksom en chans man har då som enskild medborgare, va. Ja. Att inte rösta på de här storfräsarna, va, som vill förstöra Sverige och svenska folket och våra traditioner och vår kultur. Bort med dem snabbt. Ta någonting annat. Ta Svexit om du är osäker. De har som huvudbudskap att gå ur EU. Det låter väl bra det, om man inte gillar EU. Om man förstått i alla fall i min Jo. värld att de Eller är. mod eller de andra Ja, vi har eller man kan nämnt, välja va? MoD också, Ja. va, eller Eller AFS. man kan till och med skriva knapptryckarna också om man vill Ja, absolut, på absolut. en sedel, även om vi inom vår organisation inte har någon ambition att Nej, vi har inget vara med. partiprogram som säger det, men skulle vi köra en omröstning och den får styra, då kommer den omröstningen se ut ur EU, det är jag ganska säker på. Ja, det vet vi redan. Ja, det vet vi precis. Ja, men det får räcka för idag då, Öystein. Ja. Tusen tack för din tid som vanligt och Ja, tack tack själv. publiken. Alltid så trevligt att ni tittar och kommenterar. Det är fantastiskt. Be lite om ursäkt, jag hinner inte se alla kommentarerna. Eller jag ser dem, men jag hinner inte svara på alla. Men det kan bli över 200 stycken. Det blir lite
Mäktsamt, men jag är tacksam ändå att ni skriver och kommenterar, för det ger bra Det är någonting feedback. också för de som interagerar, som är med och tittar på det här, va? Och som kanske har konton, de kan interagera och kommentera med varandra också. Just Så det, precis. det behöver inte Det bara blir... vara mellan oss då, eller jag kan inte kommentera alls eftersom jag inte har något YouTube-konto. Så någon som Precis. skriver till mig på din YouTube-kanal, jag bara säger det att det funkar inte för mig. Jag är bannlyst på livstid på YouTube. Kan du skriva på Rumble, din Rumble-kanal Ja, och det är på Swebtube? Rumble eller på Swebtube om man har konto där också, va? Det är gratis, Precis. alltså. Det kan man göra. Vad bra då. Tack för idag då. Så hörs vi i rutan igen. Tack, tack. Vi hörs. Hej.